dagar är lite annan dag jul. Åh, oh, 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 kul. Oh, oh. Jul är jul, det är jul. Jul är jul, det är jul. Andra mycket. Åh. Vad är hon? Inte. We're good to finally move on that submarine and stop this threat once and for all. When you're ready, You must. You must. Jag flög mig på den här heisten igår. Kai och Pareko heist ensam, det gick inget bra. Jag blev bara frustrerad. Jag flög ner. Kuk. Ja, plane! Ner då! Kuk. Ner med snoppen. Snoppen. Fan, vad röst. Springer. Prison break plane.
Oh, slowly. Stop that. Stop now, please. Stop. Stop now, please. Stop. Stop now, please. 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 Stop now, sälja en grön bil. Pavel. Stoppar. Party. Inte här och så här. Kommer det vara snö i den här? Stopp. Ja. Kan jag ha? Kan jag få invita någon eller? Stopp. Kan jag ha någon? Kan jag få invita någon? Jag vill invita. Invita. Kan jag få invita någon? Invita någon eller? Skit då. Nej, det var kul. Joina fort som saklig. Kom igen, ladda fort. Ladda fort, älskar! Yes. I A Billy. Jag vill inte höra några folk. Smock, folk. Folkare. Ös in folk. Ös in sommar. Ös in folk och sälj skola. Småbrallare. Småkor är det. Jag har redan startat redan. Det här! Ja, så har jag med flera. Det räcker med mig. I'm ready. Det räcker för mig. Jag har mest pengar. Jag har mest pengar. Snuppar. Nu ska jag behålla mest pengar själv från host. Hosen ska ha några mest. Hålla mest pengar själv. Snopp. Själv. Snopp. Snoppar. Gärna hans snoppar. Snopp. Snopp. Ja. Keps vad säger. Snopp keps. Of course. Dela dig. Vi glömde dig. Därför inte han inte med mig flera.
Det räcker med det, jag är 15%. Små. Små snabbare. Åh, vad härligt gott. Pitt. Stopp. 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 Ta inte ni mer. Stopp. Ta inte ni mer. Nu kan du få mig att svara! Jag fastnar! Jag fastnar här! Fastna, fan! Jag fastnar fast här också! Jag fastnar fast, fan! Men helvete! Jag fastnar! Jag fastnar här! Helvete! Vad fan, du fast här, du fast här! Fast här, eller det? Ska man fast här, eller det? Fan då! Du fast här, fan! Fan också. Vad ska du hitta där? Smarskande. Kör fram. Stopp, inte i vattnet. Inte i vattnet, fan! Helst, fan, upp dem, eller det? Fan, det är fisk, då! Fan, det här är mera skitgrejer! Fan då! Fast också! Jag måste stressa. Stressa iväg. Så. Vad i helvete är du då? Jag ska köra den här fan, så. Jag ska köra efter den. Fan då! Du till helvete! Kör den här. Fan, du kör den här. Snö! Ta bort snön! Fan! Kicks med den här. Snön har blivit störande. Först ville jag ha snö, men nu vill inte ha snö. Det är inte ha snö längre, det blir bara störande. Jag kan inte köra i snön. Bara slira. Fan då! Men vad i helgen då? Upp! Fan. Upp då, fan då! Fan! Shit! Stopp nu dig! Vänta på mig också! Jag kommer att vänta! Vänta på mig då! Helvete! Fan! Fan! Kuta! Fan! Kör då! Lump kör dig! Lump kör lumpa! Han står vänt på mig. Han står, kom där. Fast här borta. En träd med. Träd och buskar, smock. Smockträd, smockbuskar. Men vad fan, en sten också! Uppstressad. Satan, uppstressad som fan alltså. Tappe. Kör med det. Kör fast. Kör fast då. Ja, men kör då. Ja. Stopp.
gusta, papá. Stop. Rumpula. Bend over, here I come! Lopen van. Is het nog aan? Warning. Facility on lockdown. We regret to inform you. The potluck is canceled. Return to smart hella. Who smart? Who smart? Please remain in the safe zone. Hey. Estoy lagando. Get through these guys. Come on. Smoke, capitán. Smoke, move it. Move it, move it, move it. Wait. Move it. Smoke clock, man. Puta! I'm dead. Smoke the layer. Smokestone. No, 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 no. Sorry. Look at me. Fan. Pete, I'm going to help her. For there. For there. Look at there. No, fan, I'm going to do it. Clant, Duffley. Fan, clant, yeah, vänta då. Det gick fel, jag vet inte vad det var. Smocksavan. Vi går till det här. Restart. Restart. Smoksadan. Ska vi starta här? Smoksadan.
Okay. Pistol. Vi ska klara av det. Smockor i huvudet. Smockgubbar. En smockstil här gubbar, hur menar jag? Smockor i huvudet. Göm dig! Hide! Smockor, hide! Hide, smockor, hide! You must hide! Smockstoppar, hide! Hide! You must hide! Thank you.
smoke somewhere. You must hide, come on. Smoke stop. Hide. You must hide. Try and stop them. They're slaughtering relatively innocent IAA agents out there. Come on.
fan! Jamir, you must hide. Don't rush, just rush in. Springer bara rakt på mosar. Så jag gjorde förut, också i början. Måste gömma sig. Smokstoppar. Så heavy. Heavy equipment. Ni får också skjuta det. Då får man också skjuta. Han flaggar ju förfärdigt. Stup. Han flaggar förfärdigt. Laggar i sönder. Allting laggar i sönder. Lagar sönder. Allting lagar sönder. Lagar sönder. Allt lagar sönder. Everything's fine. I know these people. Allt lagar sönder. Who were they? What the hell is going on? These nice people saved us.
Now, we don't know each other, by the way, me and them. If you think you know me, you don't. Can I get this place on lockdown right now? Come on, you imbeciles. No, there is no potluck. I don't give a shit about your banana cream pudding. Maybe next time you'll listen to me. What's this cretin doing here? Saving your life once again, but for the covert operation of finance, you will be dead, and the country will be in the hands of, well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than the thing you dry salad in. But who and why? Can I log on a Clifford here? Sure. It's Russians. We know it's Russians. This attack is one of their... We can do it! That's the whole point, Mrs. Rackman. It's meant to look like Russians. We think it's not Russians because that would be too easy. Now, Clifford says that there's a 99% probability it is some Russians. Not Iran? Iran, no. Clifford says it's this man. Codename Bogdan, surname unknown. Russian agitator, Bogdan. War mongerer. Bogdan. The data footprint tracks back to him. Look. Bogdan. Can we get some people on this right away? Where's that buffoon? The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here? Let's get out of here. Thank you. Bye, both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve. Oh, go fuck yourself. No, not you. Clowns. Public sector clowns. The crowd, hell, the cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. Thank this work, this... Yes, supposed to be giving a speech somewhere. Oh, yeah. Stop it. Platinum. Platinum. Smoke supper. They're doing it for me. I'm a hollow host, so I'm just gonna miss it. Snort, level 680. Smoke will do it for you. Tillbaka in white only session. Tror jag startar nu alltså. Smok stopp. In och så. In med stoppet. Stoppet in med oss. Jaha. Jag har ingen chans nu. Jag har ingen snopp chans. Jag har ingen chans igen. Jag Good behavior. Good behavior. Put them on the bar. Kill them all. Smoke. Come on. Put them on. Flick. Stoppa. Vi flett att göra här. Vi grävde. Fuck it!
Soba. Smoke. Sono pare. Sono pare. Headshot. Smoke level. Sopra il settimo. Open. Amihun. Vengan. Lettero. Smoke sopra. Smoke sono morta. Smoke, gubbar. Han ingen chans. Han ingen chans. Gubbar, han ingen chans. Kommer med min vingel hem till jag. Och skjuter. Han har ju avskedsmissil. Småstoppar. Jävlar småkor. Kuta. Ja. Stoppar du det här. Fan då. Stopp. Åka den med. Vi bösar. Fullt förresten. Smoke safe. I arcade. Smoka till dem. Jävlar. Smockor i huvudet ska ni få. Stoppa in. Hej då. Snutar. Hej då. Stoppar. Det är fullt för länge här. Stopp fullt. Jag har fullt för länge här. Stopp.
Stopp och belägg. Du måste promota. Stop it. Stop it. Du måste promota. Cab. Okay, let's try and get the buzz back in this place. Oh, my God. Want to catch some flies? You need a pile of shit. Collect some pieces of shit, rich bring them to the club, and all the flies will follow. Får man åka runt här för mig? Får man åka den här vägen istället för att åka runt? Jag kan inte köra. Stopp. Sen stänger man... Vad gör du då? Plantarsle. Stopp. Fan, gör du då? Kasta granat. Handgranat är något här vi använder. Sorry, jag kan inte köra. Inget snö. Inget snö här. Stopp. Kan inte köra för att jag snöar snön. Stopp. Klä på dig vinterkläder, det är snö. Stoppar. Det är snö, hallå. It's snöing. You must have vinterkläder. Winter clothing. Kan du se? Vad fan, jag ska bara... Kan du köra snön för vad? Det var inte kör i den här snön. Stopp. Det var inte kör i alla fall. Stopp, kuk. Det var inte kör i den här snön. Stopp. Kan inte köra här snön. Kan du köra snön? Stopp. Det är snö! Stopp snö! Fan, jag kan inte köra! Jag ska se! Stopp!
Shut ass man. I'm making a difference now. What am I trying to do? Treat the ball off. If I just shine and I stand, hit it! Snow, yeah, then. Torch, no, I must turn away. If I just shine and I stand, yeah, that's none, yeah, then. The influencers after all. Den står här. Vad kan vi få gratis granater? Är det en bunker vi kan få gratis handgranater? Gratis handgranater. Calmly and methodically. Use the drone for some reconnaissance.
before making a move. I thought you knew what you were doing. Okay, backup plan. Grab the diamonds and get out of there before this whole thing goes to shit. That's it, my girl. Vad händer? Sikta då! Vad händer egentligen? Vad händer? Sikta! Vad händer egentligen? Stopp. Sikta ens. Autosikt! Vad fan är autosiktsflaggan? Stopp. Autosiktsflaggan. Vad händer? Jag kan styra, man! Jag kan styra ordentligt. Jag kan svart hela tiden. Jag måste styra ordentligt. Stopp, fan. Vad händer? Vad händer? Jag kan styra. Styra ordentligt. Jag har kontroll här. Jag har upp kontroll här. Jag kan styra ordentligt. Stopp, styra. Styr. Kaos. Stopp, kaos. Vad händer? Trycker alltid för hårt med körknappen. Blir utsliten där inne. Direkt utsliten. Wow! Smakstopp. Kommer det att vara limousin mitt i vägen? Great job! Your payment should be in your account now. Limousin kommer mitt i vägen också. Stoppar. Fan, vad kvinn! Lucky wheel, fan! Det är så part. Lucky wheel. Nej, det är för lång tid. Det tar för lång tid. Så här gör jag. Och snabbare kommer till Lucky wheel på det här viset.